Kontringsmöjligheten är bra, det är Nogin. Och det är Jonathan Eriksson och vilken räddning från Eriksson. Och tar i turen i mål. Linus Bergström tillbaka i spel. Och det är alltså det första målet. Smart gjort av Helsingborg. Stjernberg, det är två snabba herrar som går en kamp där. Jonathan Nilsson var med i den duellen och han gör 2-0. Nilsson, där inne var det stängt. Johansson, Wahlgren vet att Malmström finns här för 3-0 Helsingborg. Ett utomordentligt fint kontringsmål från Helsingborg som har 3-0 nu. Och det kan bli 4-0 direkt efter 3-0. Jonathan Nilsson för sitt andra. Lyften är rakt i ansiktstrakten här på Hansson. Johansson slarvar. Haglund då till Lindström. Fin vändning mot Max Wahlgren. Lindström, ja! Det är det som avfyrar där utifrån. Sölve. Wahlgren, Frostnärvinkel, men han hittar in på första motvändning. Och vi är ju inte minst när han gjorde 5-1 här alldeles precis. Malmström och Sölve. Och Malmström i mål! 6-1 Helsingborg! Andersson Karlsson i mål! Slarvig passning från Max Wahlgren, då är det Kim Nilsson som tydligt funderade på om han skulle avlossa backhandknacken. Det blir Vadell istället på täcket på Aselius. Här är Andersson Karlsson, Kim Nilsson! Och så! Kim Nilsson för 3-6! Jesper Lindström, nu blixtrar det till igen. Kevin Haglund! Fält sitter där. Och Haglund igen. Här kommer Haglund! Och så Kevin Björnsson i mål! Och Cesar försöker ånga igång publiken här, Kevin Björkström. Han är så här glad när han sätter tredje målet i tredje perioden för Kalmarsund som bara är 2-1. Leander, han kan spana på flera alternativ på bortre sidan. Kevin Haglund. Jesper Lindström i mål! Johansson med bollen. Andersson Karlsson, Anton Nilsson. Krona, det måste gå undan. Det är bara en sekund kvar och det är slut. Helsingborg lev farligt här i den sista perioden, som det ju blir. Vi hade ledning 6-1. Kalmarsund krön.